Redundans är en extra förbindelse man har utöver sin primära som automatiskt tar över när den primära förbindelsen går ner. När vi levererar redundans med dubbla fibrer så behöver vi också dubbla utrustningar, en till varje fiberände, eftersom det kan vara så att utrustningen i sig går sönder eller tappar ström. I och med det så har du alltid en fungerande fiber till din internetförbindelse. För dubbla redundanta fibrer behöver vi två sådana här utrustningar, en till varje fiber. Ifall en fiber skulle gå sönder eller en av utrustningarna skulle gå sönder så har du fortfarande en fullt fungerande fiber att använda till din internetanslutning. Ditt företag behöver redundans för att det är billigare att vara proaktiv än att inte vara det.